Förenta nationernas insatser för världsfreden förtjänar verkligen att uppmärksammas genom åren. Nu senast i till exempel Afghanistan och i början av 60-talet i Kongo under de turbulenta, dramatiska åren när landet hade blivit självständigt. Den film vi ska se, tagen på plats, är gjord av filmproducenten, PR-mannen och reservofficeren i trängtrupperna Bertil S. Jernberg. Och filmen handlar dels om hur man byggde upp underhållssidan till den svenska bataljonen. Och dels beskriver den också de strider som svensk trupp råkade ut för. Strider mot legoknäktarna i utbrytarstaten Katanga. Ledd av den karismatiske Tshombe och uppbackad av den forna kolonialmakten i Kongo, Belgien. Och nu kan man undra, Bertil, hur hamnade du i denna kokande gryta? Ja, det var ju så enkelt som att hösten 1961 så blev jag uppringd av arméstabens FN-avdelning. Och en mycket trevlig man som hette, och han var en sån här, kan man säga, rekryterare. Aha. Lars-Erik Lagerkrantz. Aha. Han då ville höra om jag var intresserad av att ta en tjänst i 6 månader nere i Kongo. Men du var ju trängofficer, du var ju utbildad i detta. Ja, och det var just det som det behovet var hos dem. Jag hade just avslutat en långfilmsproduktion, Hellebäcks gård, så varför inte? Jag fick 5 dagar på mig för besked. Jag hade dessvärre blivit påmind om tragedin för Förenta Nationerna eftersom FNs generalsekreterare Dag Hammarskjöld hade blivit dödad i en flygolycka i Afrika samma dag som vi hade premiär på vår film. En katastrof inte bara för FN utan även för oss som producerat filmen då publiken uteblev i sin kollektiva sorg. Nedresan gick från Stockholm med tåg till Pisa där jag med FN-flyg skulle resa vidare till Leopoldville i Kongo. Därifrån skulle jag ansluta mig till den svenska bataljonen som befann sig i Elisabethville. Det var ingen fredlig plats man hade hamnat på. Den svenska bataljonen hade fått ett kampliknande område för sin förläggning omgiven av Tshombes legokrypskyttar som sköt på allt som var synligt i vår kamp. Med andra ord, de villor vi befäl var tilldelade utanför kampen var inte att tänka på att bo i. Därför blev vi kvar inom kampområdet av säkerhetsskäl. Den svenska bataljonen hade kommit till Kongo mer eller mindre som en polisbataljon med en mycket lätt vapenutrustning som i huvudsak bestod av K-pist modell 45. Bertil, hur var det nu med bataljonens underhållsresurser i början av din tillvaro där nere? Man får säga att vi hade nästan obefintliga underhållsresurser. Vi var ju hänvisade till ett italienskt fältsjukhus när det gäller sjukvården. Vi hade ett indiskt supplyförband som skötte det övriga mer eller mindre. Men i stort sett, det vi inte kunde klara själva, det blev inte gjort. I den allmänna förvirringen, då chefen för sektion 2 hade blivit tillfångatagen under ett privat besök inne i staden Elisabethville och hölls fången i Tshombes militärkamp, Camp Mazar, var vi som var kvar på sektionen tvungna att skapa ett underhåll. Informations- och lägesorienteringar var så bristfälliga så man kände sig mer som ett störningsmoment när man tog upp underhållsfrågor med sektorchefen. Den som var ställföreträdande bataljonschef hette överstelöjtnant Figge Folin och kunde genom sin klokhet styra över den del han hade fått ta hand om. Underhållssidan började växa fram i Elisabethville 1961. Då det gällde reparationstjänsten fanns det inget annat att tillgå än vad bataljonen själv kunde organisera fram. Tillsammans med den civila FN-sidan kunde vi komplettera vår fordonspark genom att köpa fordon från den för oss så kända bilfirman Philipsons
som även var väl representerad i belgiska Kongo. Vi la beslag på en mack tillhörande det belgiska bensinbolaget Fina som låg alldeles utanför vår kamp. Den blev bataljonens reptross. Underhand skaffade vi oss olika kanaler för att få en dräglig tillvaro. Nu skulle ni inte bara försörja era egna mannar utan också tusentals balobas. Hur kom det sig? Ja, det berodde ju på att det var ju två stammar balobas som började bekämpa varandra. Ja. Och de yngre som kallas för baloba jeunesse, de attackerade väldigt grymt den andra stammen. Det blev så småningom inte mindre än cirka 60 000 balobas som slog sig ner utanför vår kamp. Genom FNs civila HQ blev vi tvungna att förse dessa flyktingar med både mat och sjukvård. Det blev ett gigantiskt problem, inte minst med att skaffa rätt mat till dessa infödingar. Vi försökte även, om det låter som ett skämt, med bullens köttbullar på burk, vilket helt naturligt inte fungerade. Däremot löste den amerikanska representationen på plats matproblemet med en professionell säkerhet. Så det blev manjockmjöl, torkad fisk och palmolja. I början av flyktinglägrets tillkomst i augusti-september 1961 var varje matutdelning ett äventyr och de svenska soldaterna måste ibland bruka våld för att hålla tillbaka de hungrande flyktingarna. I det här hårda och omänskliga arbetet som svenskarna blev beordrade att utföra fick de sabotera i världspressen som förhärdade rasister. I verkligheten hyste svenskarna i allmänhet stort medlidande med kongoleserna. Genom att bataljonen kunde bygga ordentliga follor av stål på de platser där det var matutdelning fick man snabbt situationen under kontroll. Några månader in på 1962 i Elisabethville fick vi förflyttningsorder av hela bataljonen till Kaminabasen som hade varit en NATO-bas under belgarna. NATO-basen i Kamina var fantastisk. Den som skapat och planerat Kaminabasen måste haft en lupp för att hitta denna unika plats i det centrala Afrika. Basen som överlämnades till FN ligger på cirka 1100 meter över havet, några mil norr om staden Kaminaville. Basområdet är cirka 500 kvadratkilometer och består av två separata baser, en flygbas med två stycken 3 km runways, stora hangarer, flygplatsbyggnad med kontrolltorn och brandstation. Bas 1, som vi kallade denna del av basen, hade både kasernbyggnad, mässbyggnad med swimmingpool och ett stort bungalowområde för personalen. Den andra basen är en armébas och kallas för bas 2. Den sammanbinds med bas 1 genom en dubbelfilig motorväg på 16 km. Kaminabasen har ett eget vattenkraftverk, cirka 80 km från basen. Men inom basen fanns en reservkraftanläggning för de båda baserna om vattenkraftverket i Kilobo skulle slås ut. I bas 2 fanns stora underhållsverkstäder. En biograf med 1000 platser, en stor anläggning för fallskärmsjägarutbildning, en omfattande farm för färskvaror, en stor mässanläggning med swimpool, ja, samma som finns i de båda baserna, och slutligen en bungalowbebyggelse för cirka 40 000 bäddar. Det var här hela vårt förband Ordnance Koi var placerat, nära vår basverkstad. Vi hade en speciell villa som vår mäss.
Min villa 52 låg också ute efter vägen med utsikt över både djungelbältet och savannen. Den villan delade jag med vår chefsläkare Åkvist och motorunderofficer Johansson. Villan var synnerligen välutrustad med bland annat representationsutrymmen både inomhus som i trädgården. Stall för mina två hästar och vårt kompanis bastu. För att kunna serva denna jätteanläggning fanns det vid FNs övertagande en införlingsby inom basen för cirka 5000 katangeser med marknader och så vidare. När basen byggdes efter andra världskriget var kostnaden för basen cirka 400 miljoner US-dollar och förvaltades av belgarna. Basen var förberedd för att ta emot den belgiska statsledningen om ett tredje världskrig skulle bryta ut. Som bataljonens transportofficer blev jag ansvarig för rotationen till Kaminabasen. Tågtrafiken från Elisabethville till Kaminabasen, cirka 400 kilometer norrut, hade inte kommit igång ännu, då järnvägsbron i Bukama ännu inte var färdigreparerad, varför vi var hänvisade till FNs tillgängliga flygplan för vår omfattande utrustning. Det enda flygplan vi kunde disponera var DC-3or och Curtis flygplan. Utöver bataljonens personal och utrustning så lyckades jag som transportofficer för hela operationen få med 18 Viljusjeepar i 3 Curtis flighter. Tack vare en välvilligt inställd flygkapten Martin på en av Curtis maskinerna. Då jag hade fått rapport om att det fanns i stort sett inga fordon till oss i Kaminabasen. Indierna som skulle ta över våra uppgifter i Elisabethville hade även spetsat sig på att ta över våra välskötta fordon. Däremot fanns det gott om repobjekt av motorfordon i Kamina som vi satte klona i. På basen fanns en svensk ingenjörsbataljon, Technical Team, med i huvudsak civila tekniker från Sverige jämte civilanställda FN-tekniker med av FN inköpt utrustning för att hålla de omfattande underhållsverkstäderna som var i dåligt skick igång. Som chef för detta fristående FN-förband har från början av Kongo-operationen alltid varit en svensk. Nu var det major Johan Cederlund. I och med att det blev sektor- och bataljonschefsbyte fick vi en klok officer med stor utlandserfarenhet i överste Sten Egert Nuclair. Så nu kände vi att alla våra ansträngningar uppskattades för att få Kaminabasen till en mönsteranläggning med resurser för att möta den planerade upprustningen som låg framför oss för att slutligen göra upp med Tjombe. FN hade dessutom funnit vägarna till ett mer eller mindre officiellt stöd av USA för operationen Oluk. Det började arta sig alltså när det gällde de materiella resurserna, men ni behövde väl också en kontakt med omvärlden på olika sätt? Ja, det var, vi fann ju väldigt snart att etern var totalt tom. Och vi kunde få kontakt med Radio Springbok i Sydafrika med den enda mottagaren vi hade, men den fanns ju då på Signal Center. Eftersom överste Nuclair var öppen för det mesta av idéer som kunde muntra upp personalen i basen, gav han mig tillstånd att resa till Sverige för att med mina kontakter tigga ihop en mellanvågsradioanläggning. Efter ett par veckor kunde jag med FN-flyg ta mig tillbaka till Kaminabasen. Och med mig hade jag från Sveriges Radio en komplett studioutrustning, samma som används under VM 58 av de internationella rapportörerna. En sändarutrustning, lik den som de stora fartygen har, antennsystemet fanns ju på basen, det nedlagda Radio Nords skivarkiv och ett dokument från STIM att vi var befriade från STIM-avgifter,
till vår kommande sändning. Tillverkaren Luxor skänkte oss 500 batteridrivna radioapparater som fördelades på förbanden. Nu kunde FN-trupperna i Kaminabasen vakna varje morgon klockan 06.15 med Ann-Louise Hanssons Paula. Hej Paul, jag menar allvar, jag med. Hej, hej, hej Paul, jag ska ett svar så. Trängens motto, att två bär den tredje, ändrade vi med framgång till det omöjliga gör vi omgående, underverk tar något längre tid. Och det fick gälla Kongo-operationen tiden ut. En idé blev verklighet. Radio Kamina hade skapat en möjlighet att höja samhörigheten bland oss FN-soldater. Kort efter min ankomst kunde vi få igång sändningarna med personal ur vår bataljon och en del specialister från övriga förband inom basen. Vi sände 84 timmar i veckan med nyhetssändningarna på fyra språk. Ett uppskattat inslag i våra program var när vi fick besök av de utsända svenska fältartisterna som Gitt Sköld, Britt Damberg, Åke Ejemo, Leppe Sundervall, Sven Sjöberg, alla ingående i Staffan Broms fältartistteam och Ann-Louise Hansson Show. Det finns mycket att berätta om detta, men jag avrundar det med att säga att vår kreativitet i programutbud saknas verkligen inte. Vi tog till exempel signaturen från Radio Nords låten Från båten, och eftersom det enda vatten vi hade i större skala var en av våra pooler, där jag placerade mig i en livräddningsbåt dit pojkarna kunde simma ut för att framföra sina önskemål på en speciell låt. Och som jag vidarebefordrade trådlöst till studion. Hur var nu den svenska bataljonens möjligheter till större militära insatser? Ja, både på bataljon 12 och bataljon 14 fick vi ju mycket stora och hårda strider med till och med förluster som vi fick därför att vi hade fel utrustning. Det var en polisbataljon mer eller mindre som vi var nedskickade. Ni kom in i fullskaligt krig. Ja, det gjorde vi. Nu tillfördes basen flera nya kontingenter. Ett motoriserat norskt luftvärnskompani. En ghaniansk infanteribataljon. En inhemsk ANC-infanteribataljon. Flyget förstärktes utöver den svenska F-22-flottiljen som hade 11 tunnor. Med en filippinsk division, en iransk division och en etiopisk division. Men det här gjorde också att det krävdes mera på underhållssidan, förstår jag. Det skedde stora förändringar. Och det innebar ju det att från början var vi ju väldigt lite utav den sorten i bataljonen. Utan vi skapade en helt ny historia. Och den hette ju Ordnance Koi. Alltså det var ju det uttryck som man hade på engelska för det här. Och vi fick ju från scratch börja att bygga upp det här historien.
I samband med ett nytt sektorchefsbyte till överste Olle Hederén som blir base commander för alla förbanden i området utnämndes jag till Commanding Officer Ordnance Section med ett totalansvar för att sätta upp och organisera logistiksidan för upprensningsaktionen mot Tjombes kvarvarande stridskrafter i Katanga. Jag hade 6 månader på mig att utrusta, utbilda och träna den rörliga underhållsenheten. Nu handlar ju den här operationen inte bara om ett skarpt anfall av FN-trupp utan också om 300 kilometer väg, oframkomlig väg fram till ni mötte fienden så att säga. Och detta då i ett främmande land med risk för sitt eget liv. Ja, det klarar ju detta på grund av att vi var oerhört välutbildade. Och en träning som då vi hade ett halvår innan för att kunna möta alla de här svårigheterna. Förutsättningen var att organisera dels en fast underhållsorganisation i Kaminabasen, dels en rörlig underhållsenhet som kunde följa den anfallande brigaden som bestod av en svensk pansarskyttebataljon och 2 skyttebataljoner från Ghana och ANC. Ett rörligt katangesiskt norskt poliskompani. Denna brigad skulle under ledning av överstelöjtnant Bengt Fredman ha rubricerade sammansättning under operation Kaminavill. Därefter skulle den reduceras till enbart den svenska pansarskyttebataljonen och ordnanskoj för det fortsatta anfallet mot Sandoa i gränsen till Angola. Med andra ord, en underhållsväg på 350 kilometer. Den fasta basorganisationen för underhållet bestod av en pakistansk ammunitionspluton med ansvar för basens ammunitionsdepå. En indisk intendenturpluton med ansvar för livsmedelstjänsten och depån. Ett fast sjukhus med en mix av norska, danska och svenska läkare. De kvinnliga sjuksystrarna var nunnor från det befintliga klostret. En fast motorfordonsverkstad under svensk ledning och en mix av svenska, filippinska och katangesiska mekaniker. En transportenhet med 3 stycken DC-3-or, en lastbilspluton och med en blandning av tillgängliga fordon från United Nations Technical Team. En drivmedelsdepå, främst från USA:s Air Force tankplan. Det rörliga logistikförbandet var organiserat som en svensk underhållsbataljon förstärkt inom flera områden. Vi var beordrade att ha 30 dagars underhållssäkerhet för hela brigaden fram till och med Kaminavill. Därefter enbart den svenska bataljonen och ordnanskoj. Anfallsmålet var Sandoa, en gränsstat i Angola, det vill säga 350 kilometer bitvis väglös underhållsväg. Under halvår jag hade på mig att organisera, utbilda och träna det rörliga underhållsförbandet som blev mycket uppmärksammat av såväl den svenska arméchefen general Bonde som de utländska besökarna. Generalen Karl-Erik Almgren blev efter sin mycket detaljrika inspektion även hederskommander av vårt förband Ordnanskoj. I slutet av 1962 hade vi hunnit få både en ny basekommander överste Olle Hederén och bataljonschef överstelöjtnant Bengt Fredman som ledde brigadens anfall under FN:s upprensningsaktion av Katanga med vår svenska omgjorda bataljon till en pansarskyttebataljon.
Överstelöjtnant Bengt Fredman är och förblir den mest dugliga och lämpliga officer för de stora uppdragen jag tjänstgjort under sedan jag startade min militära bana. Han var en sann fältherre. En både organisatorisk och praktisk nyhet vi prövade var att ammunitionsbeton utrustades med en ammunitionsersättningsgrupp för storstridsdag med 6 stycken halvtons gripar med 2 släp vardera. Varje halvtons släp var packat för en skyttebeton, GRK eller pansarbilgrupp storstridsdag. Något helt nytt för det svenska tänkandet då det gällde underhållsförbandens närskydd ändrade vi radikalt på genom vår erfarenhet. Det är ju fiendens underhåll man vill åt i ett stridsskede. Det ett närskydd vi organiserade för vårt rörliga logistikförband var att tillföra förbandet en fristående pansarbilpluton bestående av 4 stycken amerikanska M8 och en M3 för transport av förbandets pionjärgrupp. Pionjärgruppen var den del av förbandet som kunde förbereda en lämplig landningsbana på savannen för DC-3:orna som kom med färskvarorna. Det rörliga logistikförbandet bestod av stab med en 50 watts radioanläggning, 6 man. Sjukvårdspluton med mindre operationsmöjligheter med 3 läkare, 2 helikoptrar och 4 helikopterpiloter, 25 man. Livsmedelspluton med 30 dagars underhållssäkerhet, 64 man. Verkstadsenhet med reservdelsbilar, 18 man. Bärgningsgrupp, 2 man. Drivmedelsgrupp, 10 man. Ammunitionspluton, 26 man. Reservbilsgrupp, 16 man. Kokgrupp, 4 man. Pansarbilpluton för närskydd, 20 man. Senare tillfördes underhållsenheten en bandvagnspluton för överskeppningsmöjligheter, 25 man. Sammanlagt hade vi då 216 man och 90 fordon. Ja, så var verkligheten igång. Lackverkstaden hade utvecklats till en mångsysslande verksamhet av vår basorganisation. Utöver att kamouflera de vita FN-fordonen som var särskilt utsatta vid anfallen. Vi tillverkade bland annat befälsstandard för de svenska kompanierna och chefpersoner i både på stång och i plåt för respektive fordon. Klockan 05.00 den 31 december 1962 startade Operation Kamina Vill. Brigadens anfall leddes av överstelöjtnant Bengt Fredman. Låt oss följa hans ordergivning. På eftermiddagen den 30/12 fick den svenska bataljonen order att anfalla och ta staden Kamina Vill. Jag samlade därför mitt befäl för ordergivning på kvällen och gav anfallsorden som i stort sett gick ut på att tredje kompaniet som redan nu var sydöst om staden skulle fullfölja sitt anfall och bataljonens huvuddel skulle norrifrån intränga i och ta staden. Och så har vi en hälsning till korporal Andersson på andra kompaniet från Bläckis på Reptrossen. Med melodin Är du ensam ikväll med Ann-Louise Hansson.
här finns bara du. Radio Kamina sände sitt ordinarie program kvällen före anfallet. Detta för att inte väcka någon speciell uppmärksamhet i etern. Bataljonens reparationstross arbetade för högtryck dygnet innan, då det gällde att till varje pris skaka fram fordon ur de många skrotbilar som fanns inom basen. Andra kompani skulle passera byn Mitobwe klockan 06.00, varför kompaniet måste lämna bas 2 i Kalunga redan klockan 05.30. Det hade redan börjat ljusna när jag med min U-platsgrupp anlände till rondellen vid det civila högkvarteret klockan 06.30. Där skulle norska militärpolisförbandet och trosskompaniet ansluta. Redan den 29 fick tredje kompaniet order att ta terrängen 2 mil öster om Kaminaville. Men vägarna var verkligt dåliga och framryckningen gick långsamt. Den 30 flög jag därför med helikopter till kompaniet för att orientera mig om läget där och samtidigt ge kompanichefen orden för det fortsatta anfallet. Klockan 06.18, då förkompaniet hade nått i höjd med radiostationen, fick kompaniet eld på sig både från granatkastare och eldhandbomber. När förkompanichefen bedömde att motståndarens eld blev för stark drog han tillbaks kompaniet 500 meter. F-22 med sina J-29 skulle understödja anfallet. Thank you.
just då kompaniet hade kommit utom räckhåll för motståndarens eld anlände jag med U-platsgruppen och fick en orientering om det inträffade. Efter observation kunde vi snabbt fastställa motståndarens pjäsplats. Sedan förplutonens spaningsresultat inhämtats sattes pansarkilen igång. Våra svenska flygare gav oss understöd i rätt ögonblicket. Träffad när kikaren sköt ur handen på honom. I utkanten av staden påträffade vi den första sårade motståndaren. Våra sjukvårdare tog snabbt hand om honom. Vi lastade ur och grupperade oss för gatustrid. Thank you.
Sedan staden tagits grupperades militärpolisen för sina uppgifter. Gendarmerna gavs ytterligare en chans att före klockan 13 lämna ifrån sig vapnen vid rondellen. Men det kom inga gendarmer och då satte vi igång anfallet emot kampmilitär. Att ta kampen, som vi raskt döpte om till kamp Fred, det var ett lätt jobb, för gendarmerna hade redan flytt. Vi måste faktiskt skicka upp en grabb för att ta ner deras Katanga-flagga och ge plats för vår egen FN-duk. Det blev ett skolexempel på ett lyckat anfall utan förluster från vår sida. Eftersom jag ingick i chefens utplatsomgång blev jag snart varse att den så kallade beräkningen storstridsdag var inget som gällde i det här sammanhanget. Ammunitionen för fram för allt. Pansarfordonen och 12 cm granatsatta pluton behövde ammunitionsersättning. Operationen mot Angola fortsatte. Efter några dagars uppehåll i Kaminaville fortsatte anfallet. Överslutande Bengt Fredman hade bedömt att vi kunde med stor överraskning fortsätta anfallet. Ett bekymmer för oss i det eftersläpande ordnanskoj var radiotystnaden, som rådde då vi inte kunde hålla samma takt som den anfallande styrkan. Underhållet släpade efter. Ett antal fordon ur anfallsstyrkan hade fått problem, varför de hade lämnats kvar under vägen för att bli omhändertagna av oss. Hur som helst, något försenade kom vi fram till Sandoa och hade därmed tillryggalagt 320 kilometer på vägar som bitvis inte fanns. Nu hade ju Tjombe sina legoknäktar som krypskyttar. Hur upptäckte ni dem då? I vårt förband hade vi ju två helikoptrar. Och de låg ju ständigt uppe och spanade, så att vårt närskydd var informerade om vi höll på att få ett något eldöverfall på oss. Efter striderna kom FNs ÖB i Kongo, generalen Prem Chang, till Kaminabasen och gav i samband med sin medaljutdelning sitt erkännande för vår insats. I would like to congratulate the battalion on the Kaminaville class to the flag. I'm sure that in days and years to come, that all ranks will be proud of the service that they have rendered in the cause of the United Nations and indeed the cause. Därefter tog vår bataljonschef Bengt Fridman sitt personliga erkännande av operationen, samtidigt som han delade ut en gendarmbajonett som var vårt krigsbyte från Tjombes depå till var och en i vår bataljon, som ett bevis på den styrka vi visat under striderna. Den disciplin som ni visade upp i samband med Kaminaville, Sandoa, Luabo och andra ställen, den är ett prov på att vi trots allt, detta fredliga folk, fortfarande kan och må erfordras bjuda någonting hårt. Fatta vad är rätterna i handtaget. Känn att det är ett handtag utav stål. Det är en symbol för kamratskapet. Och mitt tack för välgjort arbete. För att belysa vilken omfattande vagnpark vi hade skrapat ihop vill jag göra en sammanfattning på den mångfald av fordonstyper vi hade producerat tack vare ett fantastiskt arbete och uppfinningsrikedom hos de mannar och fixare jag hade under mitt befäl. Det var våren 1962 då vi började med
de 18 jeeparna vi hade fått med flyget från Elisabethville, och det var starten på vår upprustning av fordonsparken, som bara för ordnanskojs del blev 90 fordon. Då vi lämnade Kaminabasen mot Kamina under nyårsafton 1962 för att sedan svara för logistiken vid anfallen mot Sandoa. Uppladdningen för FNs slutliga rensningsaktion av Chombes kvarvarande väpnade styrkor var imponerande. Men utan USA:s välvilliga inställning hade vi aldrig haft den framgången vi fick i Kongo under operationens slutskede. Bertil Hjernberg, den här sista dramatiska striden, där klarar sig alla svenskar oskadda. Ja. Men om du tänker tillbaka på de här åren, hur många svenskar blev avled och hur många blev svårt skadade? Vi hade ju en notering att det var 26 stupade och ungefär ett 50-tal sårade. Sen är det en annan skada som man inte får glömma i sammanhanget när man råkar ut för sådana här påfrestningar. Det är den psykiska skadan. Och det pågår än idag att man upptäcker sådana som hade sådana skador ifrån den tiden. Var det värt ändå? Definitivt. Varför vill du göra filmen? Jag ville göra en film i första hand för att hylla underhållstjänsten som fungerade på ett utomordentligt bra sätt med enorma umbäranden. Saknar du någon gång de här åren när du var ung och modig? Varje morgon